Ganyan sa funghunan ialigame sip multiple serna au pedil ex gorianum punctarna et 303 432 bestem consanter c o o scudita so harvi a first that do sarvi 300 elicamed c multiple serme a opoidil et elerbora a. Okay? That will say, om vi löser ut C, så dividerar vi båda led med A. Så har vi C är lika med 300 genom A. Okay. Den nästa punkten är 432 är lika med C multiplicerar med A opoidil 3. Okay. Men C är ju 432 är lika med C är 300 genom A multiplicerar med A upphöjt till 3. Okej, okay. Så den här blir 2 och den blir 1. Så har jag 432 är lika med 300 multiplicerar med A upphöjt till dividerar båda led med 300. Så har vi A upphöjt till 2 är lika med 4. Om vi säger där. Så 1,13 är det 4. 4. 1,44. Och sen tar vi ruten ur av båda. Så får vi A är lika med 12 gånger 12 är ju 144, så det måste vara det. Okay. Jag kontrollerar med mina räknare senare. Okay, så har vi C är lika med 300 dividerar med 1,2. Eller utan mina räknare så har vi 3000 dividerar med 12. Man kan förlänga den med 10. Förlänga den med 10. Så om vi dividerar båda led med 3. Så får jag 1000 genom 4. Så det måste vara 250. Så för svaret på A. C är lika med 250. Och A är lika med 1,2. Jag kontrollerar med min räknare bara så att allting stämmer. Så 432 dividerar med 300. Först börjar jag där. Och sen tar vi roten ur av 144. Och det är 1,2. Nej, 1,44 skulle jag ha skrivit också. 1,2. Okej, sen 300 dividerat med 1,2. Det är 250. Okej, då är det. Okej, nu. Så går grafen genom punkten 5625. Vi kan väl titta. Vår funktion är y är lika med, det här är b, y är lika med 250 multiplicerar med a, inte 1,2. 1,2 upphöjt till x. Så om vi har y är lika med 250 multiplicerar med 1,2 upphöjt till 5. Om vi får 625, och naturligtvis det är sant, men om det inte är det så det är inte det. Så vi har ju 250 multiplicerar med 1,2 upphöjt till 5. 622,08. Så skriver jag här då 250 multiplicerar med 1,2 upphöjt till 5 är inte lika med 625. Svaret är nej.